Mörka bergen är branta och besvärliga utanför Skalman. Han tog sina raketdrivna rullskridskor ur skalet, ville skutt, hoppa fram hur lätt som helst, var som helst. Men här var det kusligt också. Vinden köt och pep i ihåliga träd. Dimman svepte ner och gjorde att de knappast kunde se varandra ibland. Håll mig i handen, sa lille Skutt till Bamse. Och det gjorde Bamse förstås. Äntligen var de uppe på slät mark. Framför dem låg berg som ingen kan klättra över. Men det finns ett smalt pass genom bergen. Gröna dimmans pass. Utanför det ligger trollens vaktborg. Vi kanske kan smyga oss förbi, och började Bamse, men avbröt sig tvärt. Min dummer, jag glömde honungen. Det är nu som du är så bra, lille Skutt. Spring tillbaka och hämta. Ensam? Den otäcka vägen, aldrig, protesterade lille Skutt. Det går dubbelt så fort om du springer ensam, sa Bamse. Fem gånger så fort och så hemska vägar, sa lille Skutt och satte full fart tillbaka. Då ringde Skalmans mat- och sovklocka. Tid att hämta kraft, sa han och somnade genast. Medan Bamse väntade på att Skalman skulle vakna och lille Skutt komma tillbaka bestämde han sig för att titta lite närmare på vakttornet. Det skulle han inte ha gjort. Ingen syntes till, vare sig utanför eller i något av de många fönstren. Det är kanske tomt. Står där bara för att skrämmas, tänkte han, och gick förbi muren ända till gröna dimmans pass. Plötsligt kände han en stöt i ryggen och vände sig om. Där stod tre vakttroll med långa lansar riktade mot honom. Får man gå in i trollskogen? Frågade han. Och ett av trollen skakade på huvudet. Hej, då går jag väl tillbaka, sa Bamse och tänkte att när lille Skutt kom med dunderhonungen så skulle det nog ordna sig. Nej, nej, in i borgen, sa trollen. Med lansar mot sig från tre håll kunde han bara lyda. Tvingade in i borgen, tänkte Bamse. Låser de in mig någonstans, kommer jag kanske aldrig ut. Framför honom låg en lång gång. Från den gick andra gångar åt alla håll. Hela borgen var som en labyrint. Bamse rusade ifrån de tre vakttrollen, tog av några sidogångar och letade efter ett fönster att hoppa ut genom. Men överallt kom fler vakttroll springande och överallt jagades han upp för trappor. Måste hitta trappor ner, annars kan jag inte hoppa ut, tänkte han. Men uppåt gick det, bara uppåt. Han kom in i ett rum där fanns en säng och tjocka galler för fönstergluggen. Dörren slogs igen bakom honom och han hörde dem lägga en bom framför den. Han försökte pressa upp dörren, men utan dunderhonung i magen är Bamse bara en vanlig liten björn, så det gick inte. Inte kunde han titta ut heller, murarna var så tjocka så att han bara såg himmel och moln. Alltså visste han inte att han var fången längst upp i högsta tornet. Därifrån hade aldrig någon kunnat rymma.